Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Demoner i stadshuset. Och nu har du väl hört Sjödjur i slussen, Bergstroll på slottet, Drakar i globen. Drakar i globen är den första boken som är del 1 för den här serien. Spåndomen om Jack. En sak ska jag visa bara. Det här brukar jag ibland göra. Men nu har jag hämtat alla fyra för Jacks förbannelse. Det här är alla böcker som jag har hittat. Jacks förbannelse. Det här är alla fyra delar. Kolla. Jacks förbannelse. Och de heter Jättevid knäckstornet. Nej, Kaknäckstornet. Kanske jag hinner göra de här på vår. En av de här på vår. Kanske. Kanske inte. Höst. Kanske på höst. Kanske på höst. Men nu ska jag prata om demoner i stadshuset. Det här är den första. Den här boken kom faktiskt. Vänta, det berättar inte, förlåt. Jag vet inte vilken dag den kommer. Men den kom någon dag. Något år också. Men det står text här bakom och jag ska läsa där. Mitt namn är Jack. Jag har bestämt mig. Jag ska bägge mig till stadshuset i natt. Jag struntar i den där fruktansvärda spå. Jag vet vad det är. Ska jag berätta? Ska jag? Spåndomen. Jag tror det är så. Kanske det inte är. Men jag tror det är spåndomen. Och det börjar så med att. Vänta, vad? Ja, nu kommer jag ihåg. Det är så att det börjar med att Silvertass är hungrig. Jack säger att Betty och Ruri kommer snart. Och så kommer de. Vet du, jag har en sak jag behöver berätta. Om ni inte vill höra den här boken. Den här är lite ledsen. Man blir lite ledsen. Så om ni inte vill bli ledsna, så det, okej? Okay? Jag bara berättar. Varnar. Jag tycker att pappa ska sätta en varning på början av filmen. Att i den här boken kommer man bli ledsen. Kanske det blir så. Och vad var jag nu igen? Ja, nu kommer jag ihåg. Det var så att Silvertass var hungrig. Väldigt, väldigt hungrig. Det kurrade i magen på henne. Och så sa Jack att Betty och Ruri kommer snart. Och så var det så att Jack tog Bettys kikare och spanade så här dit. Med kikare så här. Kanske inte så det, men är så. Ta så här och så. Så vi kikar blir det. Och så. Då såg han stadshuset. Och de 13 korparna. Och kommer ni ihåg. Sjödjur i slussen. De kom ju 13 korparna. Och hur blev de? Kommer ni ihåg? De backade där i tunneln. Va? De blev rädda i den här odjuret i vattnet. Nej, det är inte det. Det var så att de blev till större och större. Och de blev, och för att Jack sa att de inte var vanliga fåglar. Men nu ska jag ändå prata om demoner i stadshuset. Förlåt att jag pausar lite dit och dit. Jag kommer göra det i några videos, att jag kommer pausa där eller där.
Okej, är det ingen fara? Ingen fara. Och varför är ni en... Stadshuset. Ja, ah, han såg stadshuset och de 13 korparna. Och så såg han brödrostverkstan, så han siktade mot brödrostverkstan. Då såg han, men perikenerna var stängda. Äntligen sa jag ordet rätt. När jag läser om de där perikenerna, de är jättesvåra för mig. Och det var så att, ja, så såg han brödrostverkstan. Men sen kom det en bil så här, kom det en bil och det var Betty och Rurik. Det var Betty och Rurik som var där. Ja, Betty och Rurik kom med full med påsar. Men Rurik, vad heter det? Betty hade någonting konstigt. Hon hade mycket, mycket mat. Men Rurik hade så här lite mat. 3 burkar. Det är faktiskt mycket mat för mig, för jag vet inte hur det är med mig. Berätta, gå till. Okej. Och så sa Rurik att de också hade en plan att komma in till stadshuset. Betty sa att de skulle ta ett tåg. Jag vet inte vad de menar, men jag läste att de ska gå till ett tåg. De kör bil till ett kyrkogård. Och så är det några där. Så de vill inte gå ut. De behöver göra det innan. Och så, vad heter det nu igen? Ja, då när det blev kväll så gick de. Och så gick de till en som stod, han var kontör för ett tåg. Men de gjorde en... Ja, men vänta, du behöver inte berätta det. Lugn. Jag berättar det, lugn. Okej. Lugn. Och sen klickar Betty på olika bokstäver. Släpp oss in. Och så var det så att de gjorde så. Och sen, vad hände sen? Ja, de gjorde så. Sen, vänta, jag vill tänka. Ja, sen gick det så här. Så gick de ner. Var gick de ner? De gick ner till underjorden. Från graven. Från graven. Och så sa Rurik att de hade inte så mycket tid på sig. Att de inte hade hela dagen på sig att den skulle vara öppen. Och så när de hade sista sekunden, sen stannade den. Och så såg de ett tåg, men innan de hann hoppa på det så sa någon, vad gör ni här? Och det var en vålnad. Det var honlad person. Det var någon, det var någon. En vålnad som dog, som var kontorören. Det var kontorören som var där. Och så sa han att det är bara vålnader och sådana som är döda får vara där. Och så sa Betty okej. Men då sprang hon till en trappa och så hoppade hon bara. Hoppade hon till på tåget och så gjorde Jack och Rurik det med. Och så
var det så att de kom och kom. De gick över alla gravkyrkor. Vad heter det? Kyrkogårdar. Den kör till alla kyrkogårdar så att vånar, spöken och sånt kan träffa sina kompisar som har dött. Och det var så att, ja. Och så kom de till slut till en gravsten som var, som de hoppade av på. Vet jag, hoppade av och dem. Så var det den, så stod, det var en guldig gravsten. Mm. Kungen. Och det var en kunge som dog där. Och hon sa 1, 2, 3 så puttade dem. Det gick inte. Men tog Silvertas svansen och fick han bort stenen. Och så gick de ut och det var stadshuset där. Och där... går de in där, får de ett meddelande av någon, det står av Madame Jötte som har skrivit, och det står: bra gjort kära vänner, men se upp i trappan, trappstegen är lite vingliga. Och så går de upp för, men då kommer de dit, ja. Vad heter det? Stadshuset. Ja, då går de in i stadshuset. De ser en kalender innan de går upp. Och det står: kära Jack. Det är till meddelande. Kära Jack, det är för sent att fly. Drakdödaren har redan hittat er. Och så kommer drakdödaren. Och då ser Betty att de kan fly. Och då säger Rurik att de ska upp för trapporna. Då tänker Jack att han inte sätter en fot där ens. Inte sätta en enda fot där. Men han gick upp för trapporna. Han sa att Jack Silvertas skulle gå upp dit. Och då fick de fatt. Då gick de upp, då kom drakdödaren fram. Och så gjorde han så här, han hugger Betty på här på jackan. Men så kom Rurik och han sa att drakdödaren inte skulle ta dem, så han hoppade och brottades, men så ramlade de båda, och då dog drakdödaren, men Rurik dog också. Men då gick de hem, Jack, de tog Rurik dit hem och lade på snickarbänken, men så kom Jack på vart ödets port var, för han lägde händerna i fickorna så här, och så var det så att han hade det där giget blev till en ödets port med bara, vad heter det, om man gör så här med det. Och då hittade de ödets port. Han tänkte så att man skulle lägga giet där vid ödet vid midnatt. Och så gjorde han det. Och så gick han in i ödets port. Där var ingen där. Det var exakt midnatt. Så de fick... Silvertas skulle testa flyga. Så hon klarade det. De flög till stadshuset och fångade Rurik. Och så var det samma sak. Så gick drakdödaren upp i rök. Och så var det så att de kom. Vad gjorde de nu igen? De räddade Rurik. Jag vet! Jag har berättat det, men vad gjorde de sen? De gick hem. De gick hem. Träffade pappa och mamma. Ja, då träffade de pappa och mamma igen. Då kom jag på. Då gick
Då på morgonen gick Silvertass ut. Silvertass var redan vaken och då vaknade jag också. Och så så vaknade alla dem och gick till statyn. Och där draken spräcks, statyn spräcks. Och så kommer ut en drake och då säger Silvertass pappa, för det var deras pappa. Och då säger han adjö, adjö kära vän. Och så flög han iväg och det var allt för den här serien. Jag älskar den här serien. Jag älskar den här serien. Den här serien var jättespännande. Om draken, jag gillar draken, spännande. Jag tycker att det var spännande. Och första serien var också spännande. Det handlar om varor, var första serien. Andra serien handlar om draken. Nästa serie handlar om vampyrer. I fjärde delen handlar det om gastar. Jag tycker att det är för spännande. Jag kommer läsa alla böcker. Varenda bok som kommer ut kommer jag läsa. Bra, Kersta, kan du sluta läsa? Och jag tyckte att den här boken var bra, roligt och lättläst. Och jättespännande. Och min bästa karaktär var Rurik och Jack. Och Silvertass. Och det var... Och hej då!